välkomna till den här videon. Idag hade jag tänkt visa er mina bästa ryggstretcher. När man stretchar ryggen är det jätteviktigt att man värmer upp ordentligt först. Men det kommer jag inte visa nu. Om det är någon av de här stretcherna som du inte klarar av, gör absolut ingenting. Utan hoppa bara över den. De flesta av de här stretcherna går att anpassa efter alla nivåer. Glöm inte att gilla och prenumerera om ni skulle vilja göra det. Men nu kör vi igång. Den första stretchen kallas hunden. Sätt ner händerna och fötterna med ungefär det här avståndet och tryck över kroppen mot benen. Man kan även testa att böja ett ben i taget. Försök att röra dig lite hela tiden och inte bara stå helt stel, för då känner man vad som stretchar mer eller mindre. Från den här positionen böjer man sig nu ner och hamnar i sälen. Luta dig bak så långt du kan. Man kan också böja upp benen på det här sättet och till en början försöka nudda huvudet med tårna. Om man vill kan man också testa att ta tag i benen och försöka dra ner sig längre. Men det är ganska avancerat, så om man precis börjat stretcha kan det vara lite svårt. Om man gjort en djup stretch ett tag kan ryggen kännas lite sliten eller vad man ska säga. Då är det bra att böja tillbaka den och det här är ett sätt man kan göra det på. Nästa är den här stretchen. Kicka bak ena benet och böj ryggen samtidigt. Försök komma så nära huvudet med benet som möjligt. Variera också vilket ben du kickar med. Nästa är brygga. Den är en av mina favoriter eftersom man kan göra den på så många olika sätt. Om man inte kan gå upp helt i brygga kan man göra på det här sättet. När man står här kan man börja med att gunga lite fram och tillbaka och böja sig upp och ner för att mjuka upp sig. Man kan också testa att gå lite fram och tillbaka. Ett annat sätt är att försöka gå med händerna så nära fötterna som möjligt. Har man balansen och känner sig bekväm kan man även testa att ta tag i fotlederna med händerna. Det är dock ganska avancerat. Nästa stretch man kan testa är att gå ner i brygga fast på armbågarna istället. Den här är väldigt lätt att anpassa svårighetsgraden i beroende på hur man har benen. Enklast om man har den på mitten och även går upp på tå. Man kan också försöka att gå med dem till sig och titta framåt. Som ni ser kan man göra övningarna på många olika sätt. Och det är väldigt viktigt att alltid anpassa efter sig själv. Nästa är knäbrygga. Man börjar med att stå på knä och böjer sig sedan bakåt och tar tag i fotlederna. Eller där man känner att man vill hålla händerna. Kan man och vill man ha mer utmaning kan man även vrida armarna åt andra hållet och rulla in ryggen mer. Nästa tips jag har är den här. Det är lite som att gå ner i brygga fast man sätter händerna någonstans på benen. Om man känner sig bekvämare kan man även testa att vrida runt armarna och böja in ryggen ännu mer. Den näst sista stretchen jag hade tänkt visa är den här. Man sparkar upp som ett handstående mot en vägg. Och sen går man med fötterna så långt ner som möjligt och böjer in ryggen. Som sagt är det viktigt att ibland böja tillbaka ryggen och det här är ett annat sätt att göra det på. Den sista stretchen jag kommer visa nu är ganska avancerad så det krävs lite mer vighet eller vad man ska säga för att klara den. Men ge dig gärna ett försök om du känner dig bekvämare och pressa dig inte mer än vad du känner att du klarar av. Sitt i sälpositionen och rulla över för att lägga fötterna på andra sidan. Stanna benen där du känner att det räcker. Vill man ha en djupare stretch kan man sträcka benen framför sig eller ta tag i dem med händerna på det här sättet. Tänk också på att andas hela tiden för det glömmer man lätt bort. Det här är ett coolt partytrick och ett bra mål att sträva efter.
var allt jag hade tänkt visa idag. Jag hoppas att ni har lärt er någonting. Och om ni gillade videon får ni jättegärna prenumerera. Tänk på att ryggen är svår att stretcha. Och ta det försiktigt så att ni inte skadar er. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Så ses vi i en annan video. Hejdå!